Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det tisdagen den 16 juli. Klockan är 10.53. Hade väl inte så jävla bråttom upp i morse. Det är ju skitväder idag med. Det är väl cirka 15 grader ute. Och ganska grått och det blir nog regn idag med. Så det blir nog inte så mycket utespring. Vad har hänt sen sist då? Ja, när fan vloggade jag sist? Var det lördags? Ja, det var det nog. Söndags var ju kanonväder. Vi hade fint, vi hade blå himmel här över norra Botkyrka. Och lite så här förvånad, för det låg moln runt om hela vägen i princip. Men just här över var det blått. Eller blå himmel. Det vart en kamerafri dag också, jag kände, för att man kan inte hålla på varje dag med det här foto och filma. Så jag tog faktiskt en ganska lång promenad, vart väl 1,3 mil ungefär. Sen var jag väl hemma och slöva ett tag efter det. Och sen vart ut och åka lite hoj, en sväng ner till Nynäs och käka hamburgare. Det är väl kanske inte så bra för den här biten, men det är gott. Sen var det, gjorde jag väl inte så jävla mycket mer. Söndags igår var jag hemma och var med oss på dåligt humör, för det var skitväder. Jag var i och för sig ute och var ner till centrum, var i väg och handla på morgonen och lite sånt där. Annars var det rätt mycket vloggkonsumerande igår. Vad ska jag göra idag då? Jo, jag köpte ju den här för ett tag sedan. Och den står i den här lilla plastkrukan och den bör vi faktiskt planteras om. Och det hade jag tänkt göra idag. Jag tänkte ni skulle få med på det. Så jag har någonting att göra framför kameran. Eller bara sitta här och chattra. Och jag har en annan. Nu heter väl den där svärdslilja, tror jag. Jag har en annan, något liknande som jag får någon kalla för mormorstunga. Men som är i lite dåligt skick. Jag ska visa er förresten. Den här är faktiskt jävligt dåligt skick. Han står inte ens upp på sig själv. Så jag tänkte ta den krukan och plantera om den andra i där. Så det är lite synd, för han är ganska stor och fin, men det vill bara byta ut den där. Ja, så det är dagens lilla uppgift och det blir väl det som blir innehållet i bloggen. Men först måste jag ha lite jord kvar, tror jag. Men det har legat rätt länge, så jag måste nog gå och köpa en påse jord. Jag hoppas de har det här nere i Blom, affären i centrum. Annars får vi gå över till, vad fan de nu heter. Ja, borta vid Eriksberg. Då kommer det börja regna. Men nu ska jag gå ner till centrum. Jag ska nog ta en snabb kaffe och sen ska jag se om de har jord där nere. Men jord måste jag fixa, annars blir det ingen omplantering. Så vi ses senare. Ja, då är jag tillbaka. Det blev en blomma till faktiskt. Men nu börjar jag med den här, och det här är ju bara att slänga. Vill man ju ha den här också, den är ju rätt bra att ha i botten.
Lådan klar. Då har vi nästa. Bör man bara snygga upp här lite, sen kan man ta det lite långt. Ja, nu har jag stelat upp. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra med den där, om jag ska behålla den. Eller om jag ska skicka den här i höst och köpa något annat. Jag gick och funderade lite på hemvägen här om jag skulle göra en liten blomhörna där. Men kanske en toja längst in och ha något annat. Gärna då växter som kan stå ut året om. Då står den här snett också. Men jag har haft den där några år nu. Så man kommer ju sakna den. Den här skiten, den kommer att åka. Se om jag hittar någon annan jävla möbel. Jag såg faktiskt bord och två stolar. På Hornbach. Heter inte Bauhaus, heter det nog. Där var hamnade blomjord och en blomma till. Så jag nog faktiskt funderat på om man skulle köpa och ha här ute. Nu ska man ha någonstans. De någonstans på vintern och det blir ju halvtrångt. Men jag får se vad jag gör. Men jag är nog mer sugen på att slänga ut den där nu faktiskt. Jag ska lyssna med trädgårdskillen om han vill ha den någonstans på gården. Men annars så får den gå till sälja jaktmarkerna. Då funderar jag väl i så fall på en toja. Så har jag väl kanske. Och sen något annat som kan stå ut året om. Och palla med lite sol. Men jag får se vad jag gör med det. Nu ska jag flytta in inomhus. Tänker vi nog avsluta den här bloggen alldeles strax. Det blir inte så mycket mer. Men hitta blomjord nere i centrum var ju kört. Jag tror inte det finns inne på det där. Superstår heller. Eller vad fan heter. Supergrossen. Så jag fick kliva väg till Bauhaus. Och så tänkte jag när jag ändå gick där skrota lite efter blomjorden som de hade gömt ganska väl. I varje fall de här små 8 liters påsarna, så köpte jag den här andra blomman som jag inte riktigt kommer ihåg vad den heter. Jag har nog haft en sån förut, har jag för mig, för många år sedan. Jag vet inte, den här fredskallan, den är ju inte så jävla kul heller längre. Men det tog nog 10 år innan den börjar blomma. Och den blir... Jag vet inte varför den blir så, men jag tror det står fan lite för ljus. Vi hade fredskalle på jobbet. I vårt kontorslandskap. Och de stod
längst upp mot en vägg, och det var nog säkert 15-20 meter till fönstren. Men de trivdes väldigt bra där inne i mörkret, så att det är möjligt att det är för ljust där, eftersom jag söderläge då. Så att det är nog frågan om inte den också åker ut och försöker hitta något annat. Ersätta den med kanske lite mindre blommor. Jag har inte så jävla många ställen att ha blommor på, men gärna då något som är lite luftrenare. Därför jag köpte fredskallan, för den är ju en luftrenare. Men jag får se. Jag har hur mycket jävla tid som helst att fundera. Och kanske googla lite på några andra växter som inte blir så stora och tycker bättre om ljus än vad fredskallan kanske gör. Men nog om det. Jag måste nog bara nämna några ord om den här olyckan i Umeå. Jag tycker det är väldigt tragiskt och väldigt tråkigt att sådana här olyckor händer. Och jag kan bara ge mina kondolenser till de efterlevande. Och jag hoppas att det inte händer såna här grejer igen. För det är jävligt tråkigt att läsa och höra om. Men det var allt för mig, från mig för den här gången, så syns vi i nästa video.